Jag startade mitt första bolag när jag var 12 år gammal. 1982 var jag Sveriges yngsta företagare. Jag öppnade min första restaurang när jag var 23. Tänkte att det skulle bli min egen lilla restaurang jag skulle driva. Men det blev 46 restauranger till. Så jag är grundare till Harris-kedjan i Sverige. Och jag är också ute och föreläser mycket om entreprenörskap och ledarskap och lönsamhet. Jag skulle säga så här att det är väldigt viktigt att få ett nuläge, att göra en nulägeskartläggning i allting man gör i livet, vad man än ska göra, var befinner jag mig någonstans? Ofta frågar man ju inte sig själv, var befinner jag mig någonstans? Man sätter upp ett mål utan att ha full koll på vad är jag någonstans när jag startar. Så jag skulle säga en nulägeskartläggning för att gå snabbare och säkrare mot målet. Men det märks ju tydligt, alltså skillnaden mellan 70, 80 och 90-talister. 90-talisterna, de tittar ju efter CRR-index. Var någonstans finns ett högt index? Där är jag intresserad av att arbeta på den arbetsplatsen. De ställer ju helt andra krav. Vill man rekrytera framtidens arbetskraft och bli en vinnare i framtiden? Ja, men det är ju alldeles självklart. Då måste du ha ett högt CRR-index. Har du inte det? Nej, då kan du inte rekrytera den bra arbetskraften och då kommer du gå under.